Välkomna till ett nytt avsnitt av Purple TV med mig, Kristoffer. Det här där jag sitter med Maria Benhadji. Hej. Hej. Ja, Maria. Det här är ju första gången du ska vara med, eller ja, inte första gången, men första gången som soloartist. Exakt. Frågan som alla ställer sig. Hur känns det? Ja, men det känns ju jättespännande. Gör det? Ja, känner mig väldigt förväntansfull och ja, men exalterad. Det är mycket nya intryck och så. Aha. Kul att få känna på hur det känns att stå längst fram. Okej. Okay. Har inte gjort så mycket förut. Nej, du har körat mest. Ja, ja, precis. Jag har stått i bakgrunden och tagit del av allt det här och nu är allt fokus på mig. Men hur känns det med... Är det lite så här catfight med de som ni körar med, eller är du...? Nej, absolut inte. Det är inget sånt. Är det? Nej, det är inget konstigt alls. Nähä. Faktiskt. Men jag tänker så här nu. Din låt, det är en ballad. Mm. Kan du berätta lite om den? Ja, men det är ju en klassisk svensk schlagerballad. Aha. Alla den gamla skolan. Som, ja, men den har den här fin kärlekstext och den obligatoriska tonartshöjningen. Har det? Ja. Okej. Okay. Den tonarts, det är den du ska vinna på, känner du? Nej. Eller är det obligatoriskt? Är det så att de säger... Nej, men så här... om det tillhör den gamla schlagerskolan så kanske det tillhör just att man... Att man har en ordentlig tonartshöjning. Okej. Okay. Så alla som gillar schlager kommer känna igen det. Aha. Väl. Ja, vad bra. Mm. Och du kom med som webbjoker. Ja. Och vann över ett antal bidrag. Jag vann över ett antal bidrag, ja. Och jag tänker så här, för din scenografi är ju en massa ljus som står. Är det alla bidragen du har vunnit mot som du blev presenterad? Nej, så är det inte. Nej, det är inte så, utan det är bara att vi får lite inspiration, man vill skapa en stämning. Exakt. Okej. Okay. Mm. Men tack så hemskt mycket att vi fick prata med dig. Jätteroligt att prata med dig. Och lycka till då. Snällt. Mm. Mm. Hej.